Jag har seglat så många olympiader, jag har seglat ett varv runt jorden och att ha chansen att kunna vinna Amerikas Cup, man kan liksom inte gå miste om det. It's been competed for, fought over by so many famous people, by so many famous challenges. It's got this aura that will never leave it and therefore it's unquestionably the biggest thing in our sport. Om vi skulle kunna få den bucklan till Sverige så tror jag det hade varit en enormt stor grej.